Det här är mitt hem. Här finns fiske, jakt och fantastiska solnedgångar. Det enda problemet är skadedjuren. Ni vet, på de flesta ställen har man råttor eller mygg. Vi har... drakar. Jag heter Hicke. Och jag har alltid velat bli en stor viking. För att kunna slåss med drakar är det enda som räknas här. Nej du, försök inte! Men kom igen, släpp ut mig. Jag vill visa vad jag går för. Du kan inte lyfta en slägga, inte svinga en yxa. Du kan inte ens kasta en sån här. Men den här kastar den åt mig. Förlåt. Från skaparna av Shrek. Snyggt jobbat, Hicke. Och Madagaskar. Fin drake. Okej. Nej. Allt vi lärt oss om drakar är fel. 2010. Det är okej, Astrid. Tandlöse. Du är så avslöjad. Dötterö, vi kör då. Kommer ett äventyr. Pappa, jag tror inte jag vill slåss mot drakar. Att förändra två världar. Du är galen. Det gillar jag. Jag ska visa dig. Försiktig. Tack så hemskt mycket, din värdelösa reptil. DreamWorks Draktränaren i 3D på vissa biografer. Välkomna till dragträningen! Idag ska ni lära er att slåss med drakar! Smärta, älskare! Då sätter vi igång då! Kom förbi någon dag och gömma lite! Du ser ut att gilla då! Då var det bara du och jag kvar då? Nej, bara du! Fokus, Hicke! Kan jag få byta till klassen med coola vikingar? Har någon någonsin försökt att tämja en drake? Ingen har överlevt länge nog. Var inte rädd. Jag är inte farlig. Får se om det här funkar. Vi kommer ta det lugnt och försiktigt. Kom igen, kompis. Kom igen! Du skrämde honom. Skrämde jag honom? Allt vi lärt oss om dem är fel. Låt mig visa dig. Antingen gör vi slut på dem, eller dem på oss. Vi behöver inte strida mot dem. Fortare! Oavsett hur det här slutar, så slutar det idag. Vad tänker du göra åt det? Något galet. Jag är med. Jag också. Skriv upp mig. Jag älskar din plan. Lycka till. DreamWorks Draktränaren. Den är lika liten som ett... Ta bort den! I 3D. Alltså, vi måste verkligen jobba på din soloflygning. Tandlöse. Din bebis. Tjurar du nu? Vad sägs om det här då? Yeah. Hur känns det här då? Du skulle aldrig skada en enben. Yeah. Wow. Det här är Dräggö. Livet här är underbart.
Vi brukade ha lite problem med drakar. Men nu har alla flyttat in. Har jag sagt att du är snygg idag? För det är du. Och nu när vikingar rider på drakar har världen plötsligt blivit mycket större. Vad är det som har hänt? Vad kan ha orsakat det här? Du tycker säkert att du kan mycket om drakar. Jag ska visa dig något som du inte kan. Känner jag dig? Nej. Du var bara en bebis. Men en mamma glömmer aldrig. Helt otroligt. Du har räddat dem. Någonting är på väg att hända. Något som aldrig har hänt förut. Drakarna är mina nu. Beskydda vårt folk. Det är ditt öde. Det du söker finns här. Kom igen! Det här är väldigt farligt! Det här är inte sant. Tandlöse! Drakar och vikingar! Fiender igen! Du vet ju att det där inte går bort. Det här är Dräggö, min son. Det var dina farföräldrars hem och innan dess deras farföräldrars. Men där ute, bortom världens ände, ligger drakarnas hem. Och jag tror att det är ditt öde att en dag finna denna gömda värld. Du vet att mitt ben är inte en tuggleksak, va? Är det den här du vill ha? Ja, abort! Och hur ska jag ta mig ner då? Kompis, vänta! Well, I started out all alone. Han är inte den enda. Ännu en nattfasa. Snarare typ en dagfasa. En vitfasa. Ja, ditt förslag är nog bättre. Where the good old days. Det är en armada med tillräckligt med burar för att fånga alla våra drakar. Det här är en helt ny sorts fiende. Vi måste hitta den gömda världen. Jag kommer att förgöra allt du älskar. Tandlöse! Nej! Du är ingenting utan din drake. Om Grimmel lyckas kommer drakarna att dö ut. Och det är upp till oss att stoppa det. Ja. Och vad tänker du göra åt det? Svida om, gänget. Vi får bara en enda chans. Tog du med dig en bebis ut i strid? Jag hittar ingen barnvagn. Den gömda världen, den finns verkligen. Där har vi en kung. Du har rätt, kompis. Det är dags. Nej, men kolla vem som är här! Inte ett ord.